15 tio avrunda 0, 8, 9, 9 till heltal, så har vi heltal där, 0,8, 9, 9. Vår avrundningssiffra är 0, så, varför, 0. Och den höger är 8, så måste vi, det blir 1,0. Heltal är 1. B, 0,899, det är ungefär tiondelar. Så vår avrundningssiffra är 8. Till höger är 9. Så har vi 0,9. C, 0,899. Only 100 delar, så vår avrundningssiffra är 9. Då har vi 0,90. Kanske ni kan resonera att den här är lika. Men om er lärare är jättepet noga med frågor. Den här är 100 delar. Det här är bara tiondelar. Det finns bara en gällande siffra här. Och här är det två gällande siffror. Så det är också skillnaden. Så ni måste vara försiktigt när de frågar om avrundning.